Tjena kompisar, välkomna till den första vloggen utav 2024 och välkomna tillbaka till New York. Jag är hemma, home sweet home. Det är sjukt att man kan kalla det här hem nu. Man bara, jag har snart bott här i 4 år. Nu har jag också bott här i 4 år, vilket är brutalt sjukt och konstigt, för det känns som att det var typ igår jag flyttade hit. Men jag är orimligt hajpad på att vara tillbaka. Gud vad mina tänder sitter. Alltså jag är då busat. Och alltså tips, vill ni inte bläcka tänderna, då kan ni ju bara busa, så blir det liksom som att man har bläckt tänderna. Jag har också på mig en väldigt rolig outfit, men det är för att det är väldigt kallt. Alltså det är väldigt kallt här. Och min lägenhet värms liksom inte upp. Det blir liksom inte riktigt varmt här inne. Så att jag har en kofta, sen den här kashmirtröjan jag har på, ett par byxor, för vi ska nämligen ut på stan. Men jag känner mig lite som en sån här 60-årig kvinna när man säger att man ska ut på stan. Eller 60 år, gud vad taskigt. 70, 80. Det känns som en sån grej man säger när man blir äldre. Nu ska jag gå ut på stan. Men imorse var jag på Solid Core, så jag kommer klippa in de klippen sen. Vi är officiellt tillbaka i New York, mina kära vänner. Alltså, jag måste säga en grej. Lyssna på Ride Around med Flo Rida. Då har ni startat det imorgon på bästa sätt. Så harmoniskt att vara tillbaka i den här stan. Alltså ingen är mer taggad än jag, för jag ska också få gå på min pilates. Man bara, gud vad kul. Men jag har verkligen längtat. Jag har verkligen längtat. Jag har tagit en paus från min träning nu under vintern. Alltså jag mår så mycket bättre när jag tränar. Så att jag är så otroligt taggad. Så nu ska jag tänka med. Vi är tillbaka. Like we never left. Det känns verkligen som att tiden bara stannade. Och att jag bara kom tillbaka. Alltså när jag landade så var det som att jag var här igår liksom. Jättekonstigt. Men så kul att vara tillbaka. Och nu kör vi. Det är fredag i New York. Vilket gjorde mig så glad, för att jag mår så bra av att träna. Alltså jag får sånt lyckorus i kroppen när jag får träna. För att jag vet inte, det endorfinerna bara sprutar och man blir lyckligare. Och jag tog en liten träningspaus under vintern, vilket gjorde att jag inte mådde lika bra. Och jag vet inte, så att det var väldigt skönt att komma tillbaka in i rutiner. Men hörni, nu när det är nytt år så fick det mig bara tänka lite grann så här. För min doorman igår, det kan jag faktiskt klippa in, det var jätteroligt. När jag kom hem så hade jag ju då min julgran kvar. Och ni har ju sett när jag fixade den där julgranen. Den var ju liksom 2 meter lång, och eller hög, lång. Det var ju så stressigt då när jag skulle åka hem. Så att då tänkte jag, men jag tar den när jag kommer tillbaka. Big mistake, säger jag bara. När jag kom tillbaka så insåg jag att den här ska jag få ut själv. Alltså pilatesen räcker ju en viss längd med styrka. För att där kan jag säga, alltså det tog mig typ 3 timmar att få ut den här julgranen, no joke. Och när jag tog ut den så såg man verkligen vem i trapphuset det var som hade tagit ut den här granen. För att den lämnade ju spår från min dörr hela vägen ut till gatan. Och jag tänkte bara, min doorman kommer absolut få en flipp på mig, för han tycker om mig väldigt mycket och jag vill inte förstöra den relationen. Så jag kan klippa in ett klipp på hur det såg ut i mitt trapphus efter att jag tog ut den här granen. Alltså min doorman kommer få en flipp på mig. Man bara, har någon tagit ut en gran? Okej, jag har redan tagit upp lite, men ni kan ju se här vem som är guilty of charge. Alltså det finns ju också kameror här, men vänta. Kolla. Det är jättekul. Så han kommer flippa. Man bara undrar vem som har tagit ut en gran. Det verkar verkligen leda spåren jag dör. Men granen är ute och den är borta och det är städat. Efter ett antal timmar så är det rent här i min lägenhet. Han hjälpte mig då att städa upp lite, för jag obviously så städade jag upp det där och han hjälpte till. Gulliga han. Då frågade han mig, han bara, gud vad har du under nyårslöften? Kommer vi till den här jätteviktiga frågan som man verkligen måste fråga alla. Det finns 2 roliga grejer då som kommer nyår. Det är de människorna, inklusive mig själv då, som säger typ 5 dagar innan nyår, vi ses nästa år, för att man ska tycka att man är lite rolig. Jag är absolut guilty av det. Det är inte så kul att säga vi ses nästa år, för att det är liksom, det är inte det bästa skämtet man har hört. Sen frågan nummer 2, det är ju då att den frågan alla ställer alla. Vad har ni för nyårslöften nu? Vad är ert mål för 2024? Och då sa jag till honom, jag bara, vet du vad? Jag har ingen nyårslöften. Det enda jag vill är att vara lycklig. Göra det som gör mig glad och som jag mår bra utav. Och vara en bra person. Och då kom jag in på det här som jag skulle berätta för er. Jag vet inte vad det är, men det känns nästan lite så här coolt att inte vara trevlig. Det känns nästan coolt att vara lite dryg. Det känns coolt att liksom bara vara en bitch, tänkte jag säga.
Men det jag tycker alla, inklusive mig själv, kan bli mycket bättre på under 2024 är att vara lite snällare. Det är inte coolt att vara dryg. Det är inte coolt att gå runt och tycka att du är mycket bättre än någon annan. Du är inte coolare för att du postar mindre på Instagram. Du är inte coolare för att du går runt och typ sitter vid ditt bord istället för att stå upp och dansa på ett dansgolv eller på en klubb eller vad det nu är. Det är liksom coolt att vara sig själv och vara obrydd och göra det man vill göra, vara den man vill vara och leva som man vill göra och inte hela tiden tänka på att folk ska bry sig. Det handlar ju inte om sociala medier i grund och botten när jag säger det här med posta bilder, men det känns som att folk, inklusive mig själv, alltså jag blir så self-conscious när man ska lägga, när man inte har lagt upp någonting på länge, för att jag bara, men gud, vem fan bryr sig? Men ingen bryr sig. Så vill du lägga upp, vill du inte lägga upp, vad du vill göra, gör det du vill göra. Helt ärligt, det är ascoolt att höja varandra. Det är ascoolt att säga att tycker man att någon är snygg, har en fin outfit eller är trevlig eller är rolig, om de lyfter ett rum, säg det. Alltså det är verkligen häftigt, häftigt. Men det är coolt att lyfta varandra. Det är liksom, det är så jävla ocoolt att tänka att någon, man tycker att någon är bra eller gör någonting bra men inte säga det, för att man vill typ inte ge den personen cred. Nu vart det här väldigt långt, men det jag tycker under 2024 är bara att vi ska bara leva och vara bra människor och heja varandra. Jag lovar er att om ni tänker någonting positivt om en annan person och säger det, kommer det göra hela deras dagar. Och med det sagt, det är mitt nyårslöfte. Jag vill höja andra, jag vill vara en snäll jävla människa. Jag vill inte bry mig om vad andra tycker. Och jag vill bara leva mitt liv och maxa mitt liv. Och med den inställningen tycker jag att vi går in med 2024. Sen också, mina kära vänner, så känner jag att jag har lovat så mycket till er. Jag har lovat så mycket till er som jag inte riktigt har uppnått. Och det ger mig ångest. Min YouTube-kanal får en lite så här reboot 2024. Den ska bara bli mer, den ska publiceras mer på. Ni ska få hänga med på mer. Ja, det jag lovar er ska ni faktiskt få med om. Och inte sitta att jag ska svara på frågor och göra saker som jag inte gör sen. Men, inte för att skylla ifrån mig, men jag måste säga till er, bara så att ni får lite förståelse, varför jag inte har fullföljt det jag har lovat till er. Bara så att ni ska få ett litet grepp om varför jag har varit så högt och så lågt. Sen jag började mitt jobb den 31 oktober har jag jobbat 70 timmar i veckan. Ovanpå det så vill jag också lägga upp videos. Jag vill kunna gå på middagar, jag vill kunna spendera tid med nya vänner, gamla vänner. Jag vill kunna ringa min familj, ringa mina vänner. Och även mitt jobb här på sociala medier. Så att det finns liksom inte tillräckligt mycket timmar om dagen för att jag ska kunna fullfölja det jag har lovat er. Men nu under 2024 ska jag också bli bättre på att planera. Jag ska bli bättre att säga nej och sätta lite mer gränser. Det är omöjligt att jag ska kunna jobba 70 timmar i veckan ovanpå som jag jobbar med det här. Som jag, det är ju mitt jobb, men jag gör ju det för att jag tycker att det är kul. Så att därför har jag inte kunnat svara på alla era frågor. Men i den här vloggen tänker jag att vi ska ta lite så här jobbgrejer. Jag ska visa er bland annat lite vad jag har gjort för företaget jag jobbar för, Lars & Fancy. Och ni ska även få svar lite på era frågor. Men då vet ni i alla fall det att jag har jobbat 70 timmar i veckan. Jag kan ju säga till er att det var typ 2 dagar i Sverige som jag låg och grät och hade absolut panik över mitt liv. Det här, by the way, som jag säger till er, det här är bara mina problem. Det är verkligen en sten i havet, eller vad man nu säger. Det här är inga viktiga problem. Jag vet att folk har det betydligt, betydligt mycket värre. Men det var väldigt psykiskt påfrestande för mig att jobba så mycket som jag gjorde. Medan jag kände att jag ville sprida så mycket glädje och kärlek till dem i min närhet. Och jag kände liksom att det räckte inte riktigt till. Jag blev liksom jag satte bara en stor så här prestationsstress på mig själv. Vilket gjorde till att jag kände att det inte var enough. Det kan vara väldigt jobbigt ibland, så att ja. Men hörni, det är nämligen så att den här videon är i samarbete med StyleMin. Och det är en app, och jag har jobbat med dem innan. Alltså precis när de startade sin app, då var jag typ en av de första, alltså jag är så stolt över det, att få jobba med dem. Det är en app som ägt utav H&M. Och det bästa med den här appen, alltså jag har kollat min telefon här, för att jag var inne och kollade på StyleMin hela morgonen. Men alltså det är den mest, alltså man vill ha inspiration till sin stil. Jag tycker det är svårt att hitta typ en app eller hemsida eller någonting där man kan få stilinspiration. Och jag, nu har det blivit att man kollar liksom på stav och folk har på sig, eller att det kan komma upp på Instagram. Men det bästa med StyleMin är att de samlar alla. Och det bästa är att den är så casual, så det är liksom ingen stress, ingen hets. Det är verkligen bara som en kärleksfylld plattform där alla kan lägga upp sina outfits, vare sig det är i sängen, eller om du ska ut och festa, eller om det är en rolig bild med din kompis. Och du kan även tagga dina produkter. Så att
det värsta som finns är när man sitter typ på Instagram och bara, åh, jag undrar vart hennes klänning är ifrån. Nej, inte ett problem på StyleMe-appen. Där kan man tagga exakt produkterna om de fortfarande säljs. Men det kommer även upp så här similar items. Så om du har till exempel en jacka som inte säljs längre, så kan du tagga någonting som är liknande den jackan, och det kommer upp förslag. Den här appen är alltså kärlek. Jag tycker det är 2024, det är liksom en community av trender och stilar och ens egna stilar och bli inspirerad av varandra. Alltså där kan vi snacka om att höja varandra. Du kan gå in och hjärta någon, du kan bli vän med människor, alltså du kan typ bli bästa kompis med någon på den här appen. Känner jag gillar din look, så kanske man blir bästa kompisar, vem vet. Jag bara älskar den här appen, och så alltså, det kan jag säga med the hand on my heart. Alltså jag tycker att det är underbart att gå in och kolla att alla har så olika stilar och man kan få inspiration från så mycket olika håll och kanter, vilket jag tycker är helt underbart. Ladda hem den appen. Om ni vill kan ni följa mig, så kan vi bli lite så här kompisar där. Och så kanske jag blir jätteinspirerad utav er. Ni kanske inte blir inspirerade av mig, det är helt okej. Ni kan tycka att det jag har på mig typ nu är jättefult. Och det är helt okej. Jag tycker bara att det är ett underbart community. Det är liksom ingen stress, det är ingen hets, det är ingen press. Det är bara att så här, bli inspirerad av varandra. Och det spelar inte så stor roll. Och det är det jag älskar med så här, att hitta outfits och stilar och trender. Det behöver inte vara så viktigt, det är bara kul. Nu är det fredag, vi ska gå ut, eller jag ska gå ut när jag säger vi, det är som att jag känner att jag har mer i min ficka. Vi ska gå ut och ha det jättetrevligt. Jag tänker att det är lite grejer att jag måste fylla på. Bland annat min lip maximizer, ni vet, den är ju liksom som min lilla drog så. Sen vill jag egentligen hitta ett nytt bedset, nu när det är 2024, det är mitt nyårslöfte, att skaffa ett nytt bedset. Nu har jag snackat så länge att, alltså får ni flipp för mig, eller flipp på mig, alltså då ber jag om ursäkt. Alltså ni får tänka att jag landade liksom igår. Jag tycker ändå att jag har haft en ganska bra jetlags-grej. Men jag tänker att medan jag sätter på mina ytterkläder så slänger jag bara in några klipp från när jag flög från Sverige. Svarta brillor. Den här kappan glömde jag att jag hade. Jag hittade den när jag kom tillbaka. Och alltså den är så mjuk, hörni. Alltså den är så skön. Och sen är jag bara kanske med, tror jag, svarta kostymbyxor med ett par svarta boots. Jag älskar att gå i boots. Jag tycker det är bara typ så här piffar upp varenda lilla outfit man har. Och sen är min lilla Dior-väska. Jag tänker att vi ska ta en bild på min outfit i StyleMe. Så jag tänker att jag ska testa att ta en 0.5. Så får ni se. Kolla! Det här är min outfit som ska upp på StyleMe. Det här gillar, det är ingen, man kan liksom lägga upp vad som helst. Det är liksom bara så jävla shit. Och sen när man lägger upp ser det ut så här. Kan man skriva någonting? Då ska jag skriva kallt i NYC. Sen kan man välja olika taggar här. Så jag tänker att vi tar winter och big coat energy. Och sen så, alltså det är så enkelt. Och sen så bara post. Kolla där, nu är den postad. Och här ser ni även min lilla profil. Så det är en salig mix. Det här var ju innan jag gick. Innan jag satt på mig kappan. Då såg det ut så. Och sen har vi min absolut galna Christmas outfit som är här. Det var någon som kommenterade på min TikTok. Bara, nu vart det väl lite väl tacky. Jag bara, förmodligen, men vad är ju det då? Jag är ju sån där sjuk jävel, så jag tycker att det är lite kul när folk tycker typ att saker och ting är på mig är fult. Eller att de bara, vad fan gör du? Så jag såhär, ja. Ja. Okej, men nu. Nu drar vi. Oh my god, hörni, jag fick precis sms av min mamma att hon har bokat biljetter nu för henne och pappa att komma i maj. Och nu skrev hon, kan du boka polo bara den 11 maj? Så nu är det bekräftat att de ska åka. Det är tur att de kommer och besöker ganska ofta, för att jag är så jävla familjekär. By the way, alltså jag lyssnar på så bra musik just nu som är så här oldies, men som gör mig så taggad på livet. Så jag tänkte att jag kan starta den här, eller Spotify-listan, så den här videon kommer upp. Så kan jag dela den länken i beskrivningen om ni vill ha en sån här peppig musik så man får den känna sig alive då. Här är vi i Jardins hus och det är en strålande blå soldag, alltså så vackert. Sandro, kolla.
Jäklar vad snyggt. Jag ska absolut inte shoppa, men jag måste bara säga att jag tyckte att de här var väldigt fina. Förutom klacken, den var ganska ful. Och de här var ju fina. Jag hade velat att de var lite högre. Nu tittar jag bara, det här är window shopping hörni. Nej men gud, kolla den här burgundy färgen. Så snygg. Den här var lite högre. Eller, nej det kanske inte var. Jag måste bara fylla på med min favoritduschtvål från Jo Malone. Det här är English Prairie Freesia. Alltså min höll i typ 3 månader. Alltså då har jag duschat med den varje dag. Den är alltså life changing, alltså luktar helt otroligt. Jag fick ett PR-utskick av det här märket. Och då har de en av mina nya favoritparfumer. Så jag ska se om de har den nu då. Yeah. It could be pinkish, purpley. Yeah. And then it will change. It changed color, yeah. Mine did that. I love that one. I use it like for my special occasions. Nej, sådana luktar så gott. Tips. Jag gillar inte att dela egentligen med mig av parfym. För jag tycker det är en sån personlig grej. Men man bara, alla har ju samma parfym oavsett. Men den luktar helt otroligt i alla fall. Okej, jag skrev till Timmy och frågade om han ville ta en kaffe med mig. För han jobbar ju i Soho. Och han skrev att han ville det. Så nu ska jag ta en kaffe med Timmy. Så häng med. Så grejen är så här. Timmy har suttit, vi har suttit och catched up nu. Liksom den 2 veckorna vi inte har sett. Och då sa Timmy till mig, berättade han om, det här var på julafton, eller hur? Ja, exakt, på amerikanska. Och då gjorde de en jätterolig lek. Så Timmy kom på ju nu, det här är ju bästa med Timmy, han är så kreativ, han kommer på massa roliga grejer i stunden. Så jag har suttit med så här en mun som bara hänger öppen och bara, va? Så nu vill jag att Timmy sa att han gick med på att han ska berätta den här leken. Ja, 100%. Okay. Vi måste spela det här nästa gång. Jag är så taggad. Du vet, jag längtar redan. Det är som en peklek. Och det är en mer avancerad peklek. I och med att man kör ett storytelling. Så att om jag exempelvis börjar och vi sitter i en grupp människor så kan jag säga så här. Okej, vi går på en mörk bro. Vi är på väg över den här bron. Det står en person som är på väg att ta livet av sig. Vem är det? Vi känner att så här, gud, någon måste prata så att den här personen inte hoppar från bron. Vem är det? Och då pekar vi, och då kanske vi pekar på Louise. Det är du. Sen är då Louise tur att fortsätta den här leken och den här berättelsen. Okej, efter vi har räddat, eller efter jag har pratat den här personen ur att ta livet av sig, så känner jag att så här, nej, vi måste hoppa på en private jet och så ska vi åka till Ibiza med den här personen. Vi sätter oss på planet, vi åker till Ibiza. Vem är den första att göra slut på alla sina pengar i Ibiza? Och sen... Nej, men alltså så fortsätter det! Alltså det här är en av de bästa... Och vi, alltså, vi garvade så mycket för att så här, vi hamnade i såfilmen och hoppade, choppa av benen. Vi prostituerade oss. Vem säljer sig själv för att tjäna pengar? Ja, hjälp! Alltså, man kan liksom hamna på en öde ö. Men det jag älskar också att få tillägga är att varje gång man känner leken så blir det olika scenarier. Så det blir aldrig repetitivt att det är så här att man säger samma story. För många gånger när vi typ, vi har kört mycket av den här leken som jag, eller de här frågorna som jag har skapat på telefonen. Det är jättekul, men då har vi behövt lägga till för att ibland blir det repetitivt. Även om det är med nya människor så blir det olika svar. Men med den här leken så är det helt nytt. Exakt, och så blir det ju också alltså 6 olika författare. Ja. Helt. Jag sa det, då är alla involverade och liksom alla är en gud, så det blir jättekul. Grymt jobbat, jag är så stolt över dig. Tips om ni vill ha en rolig lek. Nej, så kolla på det. Kolla. Jag har inte visat det i min vlogg, jag skämdes så mycket. Nej men gud Timmy. Det ser ut som du har slut på toapapper. Nej så förlåt, alltså jag älskar ju Timmy och sånt där. Men alltså han är så konstig ibland. Han bara okej, vill du höra vad jag ska göra i helgen? Jag bara ja, kör, jag är skittaggad. Alltså jag hade ingen aning vad han skulle säga. Då säger han 1, laga chokladbollar. Baka chokladbollar. 2, köpa en fisk. Alltså inte liksom laga fisken, utan han ska köpa ett fisk som tusen djur. Vet du hur tragiskt det är för den fisken att inte få simma ut i havet? Nej men de kan inte ens bo i saltvatten. Nej men alltså, vad är det här som händer? Timmy har fått en livskris! Vänta, ska jag ligga och kolla vad den här är bakis? Men den är jätteobehaglig! Har du fått en livskris? En till Men du vet att de äter upp varandra? Men det är om man tar någon stor eller typ en sån här, men de här är out of my budget. Men vad, den är ju Nemo! De här kostar mycket. Gör de? Men de här, de kostar bara $1.
Så vi köper liksom en budgetfisk. Jag bara, mår du bra kompis? Kompis, mår du bra? Så alltså, ska du köpa en fisk? Jag har ju velat ha ett husköp och så googlar. Men hade inte du en vandrande pinne hemma? Nej, men jag ville ha. Ja, du ville ha. Men de är också dyra. Dyra. Men två av de här som samlaste är ju ja. Ja. Okej. Ja. Ja, jag kanin känns lite, det känns inte så du kanske. Nej. Jag tänker att då måste man ha två så här. Jag hade ju kanin förut, men jag tappade den och så bröt den benen så låg den splattrad så pappa slog ihjäl den. Mina fiskar skolade han ner i toaletten. Men gud, hur mår din pappa då? Jag har trauma. Det är därför jag vill ha tillbaka fiskar och kanoner och allt. Vi alla önskar Timmy good luck i kommentarsfältet med hans fisk. Jag bara, men Timmy, det kan inte vara så dyrt med en Hitta Nemo fisk. Räkna med en startkostnad på 15 000 kronor. Alla vill ha en clownfisk. Expressen. När skrevs den här artikeln? 2003. Jaha. Du, nu när det är inflation, då kostar den plötsligt 2 miljoner. Ja, efter typ Nemo 2. Ja, Nemo 2. Nej, Doris-filmen. Ja, exakt. Hitta Doris. Då är ju Doris dyr nu också kanske. En Doris på dra. Okej, nu ska jag visa Timmy min nya pyjama. Så tycker till vad han tycker. Tjena, inne på Sephora. Jag måste fylla på med två favoriter. Det är min Lip Maximizer som ni vet att jag älskar. Och en All Nighter. Så det var inte så mer intressant än det här då. Men jag ska på Olep middag med Mickey ikväll, så det ska bli kul. Men jag hatar att vara Sephora på den här tiden på fredag, för det är så mycket folk och det är så varmt då. Jag har under en längre tid velat ha ett par sådana här Dior slingbags, för att jag har hört att de är väldigt sköna. Och det är bra när jag jobbar, och de där var jättefina. Men jag tänker kanske de klassiska, typ dem, så jag ska testa storlek. Här ser ni även min outfit. Jag dör för dessa, alltså kolla vad fina. Dock är de inte kanske så versatile. Jag tycker att de där är helt otroliga. Och det jag gillar är att de ändå är en ganska hög klack. Jag vill liksom inte att de ska vara för låga. För de finns ju även i sån här kitten heel. Jag tycker typ inte att det är lika snyggt. Så jag ska testa en sån och en sån. Okej, så här är ena. Den är så. Se vad här ser man skillnaden på materialen. Så där är patent och där är fabric. I feel like it would look good, like it looks so good with pants and it would also look good with like a skirt. Tjena kompisar, nu har jag varit hemma. Det var lite stressigt när jag kom hem. Så jag har egentligen bara duschat och satt håret sen senast vi såg sen jag kom hem från Sephora. Jag har på mig det här nya nattlinnet. Som är egentligen, alltså jag ska använda det som nattlin. Det var inte tanken att jag skulle ha det ikväll. Men den har ju spets här på sidan. Det ser lite roligt ut med den här kjolen under. Och det går inte att ha, eller jag kan visa hur det ser ut. Det går ju. Men det ser väldigt mycket ut som ett nattlinne om jag har spetsen ute. Jag lade i alla fall till en svart kjol under så att det inte skulle bli lika mycket som ett nattlinne. Och sen har jag de här jättesnygga tightsen. Det här känns verkligen som att det var trenden för hösten 2024 och även vintern att ha mönstrade tights. Jag har alltid varit anti-tights, jag tycker inte det är snyggt, men nu. Nu tycker jag att det är jättesnyggt. De här är i alla fall från Calzedonia, jag vet inte vad jag håller på att göra akrobatik här. Jag gillar att experimentera med mina kläder om någon har missat det. Så, jättenöjd. Sen, mina läppar ser lite galna ut och det är för att vi ska unboxa. Man bara, gud vad kul. Ytterligare en lip maximizer. Förlåt, alltså gud vad fult det är här bakom. Jag brukar alltid ha en väldigt fin setup här bakom. Men jag måste organisera om och köpa lite nya saker till den här byrån. För att den
Den här är inte juldekoration, men så är ni. Alltså den här. Gud, jag skakar. Jag skakar efter min pilates, alltså kolla. Det är såhär muskelnedbrytande och jag har inte gjort det på länge. Alltså, om någon skriker genom skärmen, håll käften Louise med din jävla pilates, då kan jag alltså inte göra annat än hålla med. Alltså man bara, håll käften med din pilates. Men jag tycker att det är jättekul. Så att, jag vet ju själv om att det är jobbig. I alla fall, jag brukar alltid köpa den lilla. För att den är mycket lättare att ta med i väskan. Och jag har bara små väskor. Jag hatar stora väskor. Det är bra när man ska jobba eller... Men jag gillar inte att ha stora väskor när man ska hitta på saker. Och Tilde lärde mig att man ska putta in den här i läpparna. Så det är någonting. Mina händer är fortfarande brunt och sol. För jävliga. Så att... Okej, nu ska vi se en liten what's in my bag i den här små... Den här lilla väskan. Det här är min förutväska. Jag tror ingen har missat det med tanke på att den är på alla mina sociala plattformar. Men det är Jacquemus Chiquito tror jag den heter. Eller något sånt. Jacquemus Chiquito. Och jag älskar det här spännet. Men i den här, alltså den ser typ ändå ganska rimlig ut. Men jag kan visa er. Alltså det får inte plats lite skit här i. Jag har en plånbok. Jag har, det här är det enda jag har med mig. Eller alltså alltid måste ha med mig. Det är en liten hårborste. Alltså jag... Kommer jag absolut tappa håret när jag är typ 50. För att jag borstar håret hela tiden. Sen min absolut favorit lip liner från Kaja. De var jättegulla och skickade mig smink. Och jag är ju en sån att gillar jag någonting, då använder jag bara den. Jag önskar att jag var en sån tjej som hade 1000 ögonskuggor och bara velar och väljer liksom. Men det stressar mig. Den här lip liner, alltså det är min ride or fucking die. Det är Bryce med Kaja. Finns ingen bättre lip liner. Hade alltid pillotag innan. Testa den här. Aldrig gå tillbaka. Färgen är bara magisk. Den håller jättelänge. Alltså det är otroligt. Och sen såklart min lip maximizer. Sen på något vänster ska jag få ner min systemkamera här i. Min systemkamera. I alla fall. Jag ska också ta en bild till styling i min look. Men jag har mina absoluta favoritboots ifrån NKD. Jag glömde mitt andra par i Sverige. Sen ska jag på med min svarta kappa som ni också har sett 100 gånger. För att jag känner för att vara svart. Jag har ju postat så mycket på TikTok i såhär rosa outfits och grejer. Och så var det någon som kommenterade och bara, du har ändrat hela din klädstil sen du började på Love Shack. Jag skrattar jättemycket. Ni som har följt mig länge vet att jag alltid älskat rosetter och rosa. Men alltså det är ju inte det enda jag har på mig liksom. Det råkade bara bli så att jag hade mycket i Sverige eftersom jag tog med mig typ hela mitt bagage fyllt med kläderna. Så ville jag ju känna att jag inte tog med allting onödigt utan jag tog bilder i det. Nu funderar jag på vad jag ska ha för smycken. Jag kan antingen ha de här som jag tror typ kanske är snyggast. Det är bara såna här runda guldiga, de kommer från Edblad. Älskar dem. Edblads smycken är otroliga. Här är också Edblad. Nu blir det väldigt uppflätt. Okej. Okay. Jag kom på någonting. Om jag har det här då? Nej, det blir tantigt med strumpbyxorna. Eller? Är det snyggt? Nej. Jag kan också ha de här då. Det är så lite chic. Här är vinnande paret alltså. Gud vad man håller på att vela av sig. Man bara, det är ett par jävla örhängen. Sådär då, nu är vi klara. Inför kvällen, jag ska på mig skor. Och sen så hörs vi, ska träffa Micke. Jag har inte träffat Micke. Obehagligt, kommer fram och skriker i kameran. Jag har inte träffat Micke sen den 20 eller någonting sånt. Så att det ska bli jättemysigt. Häng med. Så, du har försökt igen oss. Väntar in Micke i vanlig ordning. Jag gillar varje tid. Och mycket Jansson. Okej, det här är i alla fall hans outfit. Tightsen i bootsen. Tightsen. Kappan är smyggd upp med klänningen. Och sen den. Och nu. Så nu väntar bara in ett bord och Micke. Vi ska dela på lite mat. Så vi har prosecco här. Och så ska vi ta en focaccia. En caesar. Och en linguini som är som en typ vongole som är jättegod. Och här är viben. Det här är en av de bästa restaurangerna enligt oss båda i New York. Stämningen, people watch. Och här har vi Micke! Skål! Vi har så mycket att prata om. Alltså nu är det mycket. Se, det är skönt att ingen sitter här för då har de alltså blivit så trötta på oss. Det är också kul att du pratar svenska. Ja. Men jag kan tänka mig att vi pratar så snabbt och intensivt att folk bara... Jag tror att du bråkar. Ja. Nej. Vi filmar när maten kommer, eller jag filmar när maten kommer. Jag filmar snabbt nu bara för att vi sitter och pratar. Men det här är en focaccia med whipped ricotta, var den god?
Ja, bra. Så men, den ser väldigt stor ut, men ni ser ju, den är typ ihålig. Gud. Det nästa vi har är en Caesar. Alltså ni ska se folket här, det är jättebra folk. Så, som att det finns dåligt folk. Och sen har vi lite avokadomos på sidan, för de hade inte avokado. Mums. Vad har vi här? Ja, vi har ju vår käraste lilla musselpasta. Ja, alltså den här är så god, hörni. Nu har det kommit några, vad heter det, tävlingsmänniskor som är bredvid oss, tänker jag. Som pratar nästan lika högt som oss. Ska vi skrika? Nu ska jag filma runt så ni får se då. Här är de. Här är de. Här. Och här är pappa. Ja, det här är så gott, det här är så gott. Ja, nu tar du bort allt det goda, bror. Gjorde jag? Ja, men du la det under. Nej, men jag skulle blanda den så här. Okej då, ja, kör på. Jag litar på dig. Kolla på den här krämigheten. Ja. Vad nice. Tjena, hörni. Jag lovar. Vi gick till The Nine Cents, som är ett av våra absoluta favoritställen här i New York. Det var så trevligt och det är en kille där som jag flörtar lite med. Han är så mystisk och så sexig att man vet liksom inte riktigt vad man ska ta vägen. Jag klipper in en screenshot på min style, min bild här. Det är nämligen så att i nästa vlogg, alltså jag har precis kommit hem från Casa Cipriani med Mickey. Alltså vi har haft så jäkla kul. Det är söndag, jag ska börja jobba igen imorgon. Och då ska jag göra allt det här som jag har lovat er. Jag ska visa saker jag gör på jobbet. Jag vet inte hur mycket jag får filma på jobbet, men jag ska verkligen ta med er på den här resan och lära mig att planera bättre så att ni kan följa med på mer grejer, så att det blir enklare och roligare för mig och roligare för er. Om ni tycker det är kul. Så att nästa vlogg kommer verkligen vara dunder. Men jag ville verkligen ta en sekund här, filma min telefon, min kamera är då död, för att säga tack för att ni tittat på den här videon. Glöm inte heller att ladda hem Style Mine. Jag vet inte om man uttalar det. Style Mine. Om man ska vara lite international. Och sen Style Mine om man ska vara svensk. Men hörni, vi kan vara kompisar. Lägg till mig, vi blir vänner. Jag kommer hjärta era grejer. Ni kan hjärta era mina om ni vill. Men tusen tack Style Mine att jag får jobba med er. Jag tycker det är så otroligt kul. Och jag tycker verkligen att det är en helt fantastisk app. Så att jag får göra samarbetet med er är verkligen alltså helt makalöst kul. Gud, det lät verkligen som att jag var ironisk, men jag var verkligen så seriös. Jag bara handen om jag har hört. Men hörni, tack så mycket att jag tittade på den här loggen. Vi ses i nästa. Puss och kram!